Och välkomna. Idag är det kallt, blåsigt, vi är på en lång raksträcka och vi ska kolla på dragrace. Träffa lite folk, ha lite kul. Blåser otroligt mycket, så jag hoppas att ni hör vad jag säger. Annars blir det här misär. Umeå Open, nu är vi här. Så, vi är på plats. Jag har fått en väldigt ful väst också, men då får jag vara och filma lite grann. Nygren, Kenny Björk, brassa på. Man har ju träffat förut, i alla fall Kenny gjorde vi ett avsnitt om. Så vad är Umeå Open? Det var en gatövning, det blev för mycket strul. Så nu var det de att köra på... Ja, köra här i Omsele. Köra en gång per år och man skjuter på det nu tre helger på grund av regn. Så det är typ precis just plusgrader. Så vi ska kolla, ni får se lite grann där. Olika kör och sen då blir det en utslagsteg också. Det är främst, roliga bilar. Upp kadett, vi gillar ju kadetter här. Denna gillar vi även E3. På grund av att Nygren är ju han som har hand om våra formar för vårat både hit. Som också går att köpa, det är bara att höra av sig. Men nu ska vi se mer bil. Stockholm Open är nu också. Och det här är en fantastisk kärra att gå. Och han brukar bjuda på lite resmedel. Jo, välkommen.
igen. De har kört träning och grejer, så nu ska vi kolla stegen. Först kör 10,5-klassen då, så det blir bara... Jag ska bara hålla klippen, alla som kör. Så hela den rundan kommer ni få se här. Satt tillbaka med 140. Han gjorde Jesper Wixell har vi med 150 turbo. Ja, gammal Jens. Det är alltså. Det var Jens Gustafsson det där. Jesa. I sin Camaro. Vänsterbana, Daniel. Jävlar, det låter som i Ukraina. Nu blev det big sad för Danne, för han rasade diffen, så nu håller de på att sanera också. Väldigt tråkigt. Vi lyckas få bort det som vi skulle ha bort. Men vi fortsätter. Oh.
Nej, bra snurr på gamdisen. Snyggrens rena med det lämna garaget. Ja, det där tog jag med fan. Jonas Eriksson i sin infart. Och den där är ju häftig. En riktig raggabil och så. Fan Micke, 2 av 2. Hur går det? Gamla skruttbilar håller verkligen ihop. Ja. Får vi se vem du möter i nästa. Ja, det blir säkert ingen rolig kille. Ja, men kämpa ju på fortfarande manuellt. Ja, klart skönhet. Jag kan kämpa på bra drivaxlarna. Ja, jag tror. I Camaro. Visa vad man som går för, eller så kan han puttra förbi bara. Han valde att ta det lugnt och stilla. Det visar att den där bilen kan man ta på Ica. Jens Gustafsson. 2 turbobilar. Fast av lite olika tider. Och Jens är en gammal räv, det vet vi ju. Jag satt nog mycket och sov. Nygren tog det där. Där var vi nere på 100 delar. Först går först, så har man kommit i sin BMW. Man kan säga mycket om den där bilen, men det går ut av helvete, det är vad som. Bort! Vinnare i fjol i Outlaw, här i Omsele, basen och Umeåpen. Han har hotat till han med lite rosa dekaler.
Så, blev inte så mycket vloggande, men vi fick se alla repor, både 10,5-klassen och alltså stora däck. Så då Zacke vann 10,5, väldigt snabb bil. Och sen vann en gammal SO-vinnare, vann Outlaw mot Nygren. Men hoppas ni gillade filmen. Tack så mycket för att ni kollade. Ses vi igen nästa gång. Tjena!